Jag heter Erik Fahlbäck och är vice rektor på SLU. Det är jättetrevligt att ha er här. SLU är ett fantastiskt universitet. Vi har en mycket stor bredd på vår verksamhet och vi har förmånen att forska på många av de stora och globala frågorna som utgör framtidens utmaningar. Det gör vi bland annat inom ett internationellt samarbete som vi kallar för Global Challenges University Alliance. Idag så har vi dessutom förmånen att ha många mycket framgångsrika forskare bland oss och SLU rankas bland skogs- och jordbruksuniversiteten som sjua i världen, trea i Europa. En del av det vi sysslar med är förstås forskningsfrågor som vi idag kanske inte ser så hemskt mycket tillämpad kunskap kring. Men vi förväntar oss och vi tror att nästan allting av det som vi forskar kring förr eller senare får relevans för samhället. SLU tar fram kunskap om en förvaltning kring våra naturresurser. Det här gör vi i dialog med näringen, vi gör det i dialog med andra aktörer. Det som vi har nu fått en regering som igen betonar grön produktion eller produktion inom gröna sektorer. Och då känns det extra bra att stå här idag och introducera ett seminarium kring Future Forest som är ett sådant här stort brett program som har jobbat under lång tid för att just åstadkomma fördjupade kunskapsunderlag. Inte minst för att kunna vara relevant för samhällets beslutsfattare. Future Forest, det är en samverkan mellan SLU, Umeå universitet och Skogforsk. Och vi kommer få ta del av några av de kunskapsinsikter som har genererats under de år av mycket djupa och breda samarbeten som det här har pågått. Och det är ju extra roligt att vi då får fler riktiga beslutsfattare som ska få ta del av och diskutera några av skogens stora framtidsfrågor. Därmed över till dagens moderator. Okej, tack så mycket. Tack så mycket. Då ska vi göra det ganska enkelt. Eller jag ska göra det enkelt. Men välkomna hit ska jag också säga. Väldigt, väldigt mycket välkomna hit. Jag ska göra så att jag lämnar direkt ordet till Sven-Erik Bucht, vår landsbygdsminister. Varsågod. Så, tack så mycket. Den hörs bra, den här micken. Hörrni, bästa skogsvänner. Tycker det är väldigt roligt att skogen också tar plats här på Almedalsveckan. Jag hoppas också att det här inte bara den här gången, utan att det här också fortsättningsvis kommer att vara där skogen syns verkligen på de här evenemangen som pågår här på Gotland årligen. Så det är min vision, och det är viktigt också att den tar plats där för att vi ska gå över till en biobaserad ekonomi. Och det där är ju inget konstigt egentligen. Det är ganska normalt att man gör så. För att blickar vi tillbaks 100 år i tiden så var det här landet väldigt mycket baserat på bioekonomi. Sen gick vi över och blev en oljebaserad ekonomi. Och nu måste vi gå över och bli också en modern, en smart bioekonomi. Om man tittar också på energianvändningen så kommer nästan en tredjedel från bioenergi och de gröna näringarna. Och det är en fördubbling jämfört med 1990. Och jag tror också, och mycket av det här kommer givetvis av den bioenergin, kommer från skogen, det mesta. Sen har vi också kommit överens inom EU att vi ska också minska utsläppen av växthusgaser med 40% fram till 2030. Det är ett tufft mål. Och exakt hur mycket som just varje medlemsland ska minska, det är inte bestämt ännu. Men jag utgår ifrån att Sverige kommer att vara en som får ta en stor del av det här. Sen också har vi en miljövårdsberedning som har föreslagit mycket ambitiösa nationella mål. Inte minst när det gäller transportsektorn. Och allt det här sammantaget gör ju att det kommer bli en efterfrågan och driver efterfrågan på bioenergi. Och det driver också, det handlar inte bara att skapa bränsle, det handlar också om de nya produkterna. Effektivare givetvis biodrivmedel än vad vi har idag. Och det är oerhört viktigt att vi också för klimatet, att vi kan ersätta de fossila bränslena med förnyelsebara alternativ. Och det enklaste kan man ju säga, det kan man ju säga att okej, vi använder mer trä, vi bygger mer trä. Det är klart att det är en viktig del att vi gör. Och jag tror också att vi kan göra mycket, mycket mer på det när det gäller att bygga i trä. 50 000 lägenheter producerar vi idag årligen. Och av dem är ungefär 10% trähus. Vi ska upp i 70 000.
Så att ungefär 5 000 idag, skulle vi öka till 20% i trähusbygd, då handlar det om 14 000. Alltså det är enormt, kan få en enorm effekt om vi får mer användare också bio eller skogen till att bygga. Även på industrialiserad byggprocess så finns det också möjlighet att sänka byggkostnaderna om man använder trä. Och så det här är också ett växande intresse som inte finns bara i Sverige. Det finns i många länder. Jag var förra året i slutet av förra året i Kina där man börjat använda trä i sina huskonstruktioner. Men där man måste anpassa lagstiftning och standard för att bygga då mer i trä. Och det här öppnar ju enorma möjligheter för inte minst svensk skog. Jag var också i Japan i början av detta år och där har man ju van att använda trä i sina byggnationer. Inte, man har en lång tradition av det, men det är inte några höga hus man bygger i trä utan det är max tvåvåningshus. Men man var verkligen intresserade av att få kunskap om att kunna också bygga högre hus i trä som vi har kunskap om i Sverige. Sen pågår det en väldigt intressant utveckling på att skapa nya produkter där skogen är råvaran. Det kan handla om plaster, det är tyger, det är kompositmaterial, det är kemikalier och så vidare. Och egentligen kan man säga så här att allt som vi kan göra från oljan kan vi också göra från skogen när det gäller de här materialerna. Idag är ju mycket oljebaserade produkter. Sen är det tveklöst så att vi måste hitta biobaserade lösningar för många olika produkter. Och där ser jag skogen som kanske den viktigaste framtida råvarukällan i en biobaserad ekonomi. Och oavsett hur vi använder skogen får vi inte glömma bort att klimatnyttan som den gör när skogen växer. Inte när den en gång är död. Då gör den inte någon mycket nytta. Så att om man nu vill jobba på kort sikt, då kan man ju göra så att man skyddar skog. Men långsiktigt måste man ha en skog som omvandlas hela tiden och växer. Och därför är det också viktigt att vi ökar vår tillväxt i skogen. För att också, den kommer att ha en enorm effekt på klimatomställningen. Och där långsiktigt är det viktigt att vi har det perspektivet att vi använder skogen och brukar skogen. Och därför, mina vänner, så vill jag säga att skog ska brukas. Den ska brukas och den ska brukas givetvis på ett hållbart sätt. Och då skapar vi både klimatnytta, men vi får också fram material där vi kan till slut också kanske komma helt i hållet ifrån det fossila. Tillväxten idag i svensk skog är drygt 120 miljoner kubik och vi avverkar ungefär 90 miljoner kubik. Så det finns en potential att öka det här. Vi vet att mycket av det som inte avverkar finns på skyddade skogar, men det finns ändå en potential att öka det här. Det kan låta kanske enkelt att vi ökar användningen av bioenergi. Vi börjar producera mer biomedel, vi bygger fler hus i trä och vi ersätter fossila produkter med biobaserade alternativ. Det är klart att det kan låta enkelt, men det finns också självklart i det här problem att lösa. Och många, många trösklar som måste övervinnas. Och här har staten ett viktigt ansvar att utveckla då lagar och regler och ansvar för att rätt kompetens finns också på rätt plats. Och också ansvar i att styra och finansiera utvecklingsarbete och forskning. Men bästa vänner, det är ett ansvar som staten inte kan ta ensam. Det här är någonting som vi måste dela med näringen och alla andra intressenter. Och just nu pågår då en dialogprocess i det nationella skogsprogrammet där myndigheter, där näringsliv, där intresseorganisationer diskuteras för att kunna komma fram och föreslå och ge rekommendationer kring skogens roll i den framtida bioekonomin. Och här engagerar vi hela Skogssverige, är engagerad i det här arbetet. Och jag har mött ett enormt intresse när jag har varit ute i landet på bland annat dialogmöten, men också i de möten jag har haft med bransch och intresseorganisationer på enskilda möten med dem. Bästa vänner, jag vill avsluta med att peka på de möjligheter som finns i skogen. Ett, det är att givetvis klimatutmaningen. Där är skogen en enorm resurs. Men det finns också de här synergierna mellan klimatarbete och andra mål. Och att skapa sysselsättning i hela landet. Och
klarar vi av det här, att vi får en högre efterfrågan på träprodukter. Vi använder mer bio skogsprodukter till att göra nya produkter. Ja, då kommer också sysselsättningen att öka. Och framför allt kommer den att öka på svensk landsbygd, där det behövs så mycket av mera nya jobb. Tack ska ni ha. Får jag bara innan du ger verkligen ett intryck av att knyta väldigt stora förhoppningar till skogen. Absolut. Jag är ju norrbottning och jag ser ju skogen. Och ni är väldigt positiva. Jag vet ju också att om man blickar tillbaks början 1900-talet. Ja, då var Sverige ett av de fattigaste länderna i Europa. Och så gick vi till att bli ett av de rikaste. Och där var skogen välfärdsbyggaren. Men nu ska vi inte diskutera, men jag måste fråga. Du ser inga problem? Jo. Ja, men vi kan ta det i diskussionen. Så jag bara undrar. Så jag skog ska brukas på ett hållbart sätt. Ja, det är farligt. Tack så hemskt mycket. Tack så hemskt mycket. Varsågod. Och då, du får sätta dig nu en stund. För ja, nu ska vi lyssna. Var. Nej, vi ska lyssna på Thomas Lundmark först. Sen får du, då får du vila en stund. Tack så hemskt mycket. Och då säger jag alltså välkommen upp till Thomas Lundmark som ska ge oss kanske ett vetenskapligt svar på den frågan. Jaha, är jag på sändning? Bort är datorn. Ja, nu har ni ju hört, en hel del om skogens roll i olika sammanhang. Titeln på dagens seminarium handlar ju om att fråga vad vi ska ha skogen till. Och man kan möjligen illustrera den frågan på lite fler sätt. Det handlar ju om att bruka eller att bevara, eller hur ska skogen göra mest klimatnytta, eller ska den användas då i så fall till att lagra kol, eller ska den substituera kol? Och den här frågan är ju diskuterad väldigt mycket inom politiken och bland olika intressentorganisationer, men också inom vetenskapssamhället. Det finns alltså väldigt, kan man säga, spridda uppfattningar inom det vetenskapssamhället om skogens klimatnytta, om huruvida den gör mest nytta om den används för att lagra kol eller att substituera fossilt kol och användas i konsumtion. Och vi hade ett stort seminarium i Stockholm på KSL den 22 juni tror jag att det var, och samlade då ledande forskare från Europa för att just diskutera den här frågan. Och då hade vi lyckats också få in, kan man säga, forskargrupper med väldigt olika perspektiv, synpunkter och slutsatser. Hade en spännande dag där samtalstonen får fortsatt god efter dagens slut. Och jag tror att vi startade upp ganska många nya samarbeten för att, så att säga, utveckla kunskapsstöd för beslutsfattare i framtiden och vara mindre spretiga i våra uttryck från forskarsamhället. Och jag ska försöka plocka ihop en del av de resultaten, men jag vill också påpeka att vi har samlat en fantastiskt spännande panel idag som sen ska diskutera de här sakerna vidare. Där vi har en förutvarande landsbygdsminister och en nuvarande landsbygdsminister. Och sen har vi två tunga representanter för intressentorganisationer som har uppfattningar om hur skog ska brukas på olika sätt. Och sen har vi också, vilket är väldigt kul, att Anders Wikman kunde prioritera att komma hit, som ju är den som har haft det i princip omöjliga uppdraget att försöka föreslå en avvägning mellan alla möjligheter och svårigheter och komma fram till någon sorts förslag på handlingsplan. Det ska bli väldigt spännande att höra er diskutera det här sen. Men jag tänkte att jag skulle börja med en liten kort introduktion om vad det egentligen är vi pratar om. Och när det gäller kolets kretslopp och kolet i atmosfären, koldioxiden som vi är så bekymrade om att den ökar, så kommer den ju liksom, kan ju komma från två ställen. Och då brukar folk säga att det är koldioxidmolekylen, alltid en koldioxidmolekyl. Det spelar ingen roll vad den har för ursprung. Men riktigt sant är ju inte det. Därför att om det är så att man använder biomaterial som finns i det atmosfäriska systemet ovanpå jordskorpan, så finns det ju en förutsättning att det här kolet går runt. Medan om man använder sig av fossilt kol som är tryggt lagrat inne i jordskorpan, så innebär det ju faktiskt att man har nettotillförsel av nytt kol till det här cirkulationssystemet som är ovanpå jordskorpan. Så man ska vara lite nyanserad när man säger att koldioxid är alltid koldioxid. Här uppe ser molekylerna likadana ut, men de som kom här nerifrån, de innebär en nettoökning av det som sen ska finnas i cirkulation uppe i atmosfären.
Och när det gäller träd och landsbygdsministern pratar om tillväxt och kol, så är det ju så att de är lite finurliga, våra träd. De har ju en förmåga att reducera koldioxid och göra om den till kolhydrater med hjälp av solljus i fotosyntes. Och sen så levereras den här, de här kolhydraterna in i systemet. En del måste maskinen, fotosyntesmaskinen, själv använda i arbete, och då blir en viss respiration. Och sen så kan det komma ifrån rötter och annat, och sen nedbrytningsorganismer på olika sätt. Men det är liksom en summa utav fotosyntes minus respirationsprocesser. Då blir någonting eventuellt över. Och blir någonting över, det kallar vi för nettotillväxt. Då kan de lägga på sig och skapa mer biomassa. Och ur ett kolbalansperspektiv så handlar det alltså om att, kan man säga, fotosyntesen måste vara större än de respiratoriska processerna för att det ska bli någonting att bygga vidare på, man vill bygga upp för att kunna lagra mer eller skörda mer. Precis som landsbygdsministern sa, så handlar det om att också förstå då att skog som inte växer, den kan ju då inte göra mer klimatnytta än vad den redan har gjort. Och den skog som vi har i Sverige idag, om den ska göra ytterligare klimatnytta och hjälpa Anders Wijkman, då måste tillväxten öka jämfört med idag för att det ska finnas något mer att göra, så göra mer nytta än vad den redan gör. Och vi brukar lite slarvigt ibland säga det att, alltså, tillväxt och klimatnytta är nästan samma sak, eller potentiell klimatnytta. Och då spelar det ingen roll om man har tänkt sig att man ska lagra kolet eller om man ska använda för att minska på användandet av fossilt kol. Sen är det så att all en kubikmeter skog, om man nu råkar få tag på en sån extra, den gör ju inte riktigt lika mycket klimatnytta oavsett hur man använder den. Utan är det så att man låter skogen bara bli en kubikmeter större, då är klimatnyttan, det är väldigt effektivt. Det förstår ju alla. Man gör ju liksom ingenting, utan skogen växte bara. Och då kan man säga att det motsvarar lite grann, beroende på hur man räknar, ungefär att ett klimatnytta på 700 kilo koldioxidekvivalenter per kubikmeter. Det är liksom, det är det man tar bort ur atmosfären och lägger upp i ett nytt lager. Men om man nu gör alla de här grejerna som landsbygdsministern pratar om, att bygga höga hus eller göra drivmedel eller kläder eller något annat, då är effektiviteten lägre. Därför att dels måste man ju skörda, det finns emissioner kopplat till skörd, och sen måste man processa och tillverka. Och då har vi räknat på hela Sverige, med hela skogssektorn, så ligger den på ungefär 500 kilo eller knappt 500 kilo koldioxidekvivalenter i undvikna utsläpp per kubikmeter som vi använder idag. Och då ser ni att det är en skillnad där. Om man då skulle tänka sig att man gör experimentet att vi tar en del av Sverige, det här är Småland, vi har tagit då riksskogstaxmaterial, och sen har vi räknat på vad skulle hända om man vid tidpunkten noll slutar bruka skogen i Småland. Det är för att då vi gör en lite koppling till förutvarande landsbygdsminister, så därför tog vi Småland. Och då ser ni att det som händer när man slutar avverka skog, bruka skogen, det är ju att virkesförrådet ökar dramatiskt över tid i över 50 till 60, 70, 80 år. Och då har vi räknat om den här förrådsökningen i motsvara koldioxidekvivalenter. Så ni ser att det är en väldigt stor klimatnytta som uppstår. Om man däremot hade fortsatt att bruka skogen och skörda och använt den för substitution precis som nu, då är det här den ackumulerade klimatnyttan som följer av användning. Och då ser ni att den kurvan, den är liksom flackare i starten. Så det är mer klimatnytta att inte bruka Småland än att bruka Småland. Och då påminner jag om det här igen. Ville ni minska på den här pilen, då skulle ni ägna er åt substitution, det vill säga den lägre klimateffektiviteten. Eller ville ni liksom sänka utsläppen av fossilt... Nej, om ni vill sänka utsläppen av fossilt kol härifrån, då ska ni substituera med den lägre klimateffektiviteten. Och vill ni bara liksom fortsätta att köra fossilt, men ändå lösa problemet genom att någon annanstans lagra kolet, då ska ni ju lagra då, sluta bruka skogen. Så sluta bruka skogen innebär att byta kolförråd. Medan fortsätt bruka skogen och substituera, det handlar ju om att försöka sluta använda fossilt kol, kan man säga. Det har varit lite krångligt. Jag påminner om det här igen. Lutningen på linjen, det är ju de här skillnaderna som ni ser. Och om man då
försöka hitta smartare produkter. Man tänker att man kan, men vi gör ännu mera trähus och ännu mera träbroar och modernare industrier och sådär. Ja, då ökar ju substitutionseffekten per kubikmeter. Och då har vi tagit sånt exempel också. Det finns liknande data från Österrike. Men då ser ni att då bryts ju den här linjen upp. Och då blir skillnaden lite mindre mot att lagra alternativet eller inte bruka alternativet. Men det är svårt att bryta upp den här linjen hur mycket som helst. Det kan vi konstatera. Men träd är ju liksom runda och man kan ju inte göra bara plankor av alltihopa. Det blir liksom någonting över också. Om man nu funderar på den här kurvan över lagra, den flackar ju här borta som ni ser. Den ökar ju inte den och mer. Medan det här att använda, ja, den fortsätter ju samma lutning så länge som tillväxten är hög. Och vad är det som egentligen har hänt? Ja, då krånglar vi till det här genom att räkna ut en ackumulerad, det jag kallar för tillväxtskuld, som uppstår om man slutar bruka skogen. För att bruka skog innebär att man försöker hålla hög tillväxt. Och när man slutar bruka en brukad skog, då fortsätter tillväxten att vara hög väldigt länge. Men efter 50, 60, 70 år, då börjar de äldsta skogarna bli riktigt gamla. Och så får man tillväxtsänkningar, avgångar. Och då är det här när kurvan visar på den ackumulerade skillnaden i tillväxt mellan den obrukade skogen och hur den skulle vara om den hade varit fortsatt brukad. Och den här tillväxtskulden som uppstår, som förklarar varför liksom kolfrået inte fortsätter att byggas upp. Så om nu någon hängde med på det där, så kan man ju sammanfatta det här med att sluta bruka skog i Småland. Det innebär att man tjänar under de första 70 åren, så är det en vinst för klimatet. Om vi bara tittar på koldioxid. Men efter den där tidpunkten och framåt, så är det ju faktiskt en förlust. Så att huruvida det är bättre att bruka eller att sluta bruka, det beror ju på om man tänker sig att problemen är här eller de kommer att finnas kvar här borta. Tror man på att det finns en lösning på, jag vet inte, ni har kanske funderat på det inom miljömålsberedningen, men så finns det ett fortsatt behov av förnybara produkter om 70-100 år, då är ju det här sluta bruka alternativet inte speciellt vänligt med kommande generationer. För då sitter ju de sitter med det här problemet. Om man ska nu sammanfatta det här lite snabbt i några slutsatser, så ska man prata om skog och klimatnytta, så är det viktigt att se till hela, en väldigt holistisk approach. Man måste se, inte bara titta i skogen och skogsekosystemet, utan man måste se skogen och samhället som ett. För det man gör eller inte gör i skogen påverkar det man kan göra eller inte göra i samhället. Alltså måste man betrakta hela systemet. Och man måste också utgå ifrån, om man pratar om klimatarbetet, man måste bestämma sig för ett referensalternativ. Om vi ska göra någonting bättre än, så måste vi också definiera vad än är. Det vill säga, dagens tillstånd måste på något sätt normeras och beskrivas, och så ska vi göra bättre än det då. Det andra som är, och som kom fram på det seminariet i Stockholm, det är att även, det är inte bara kol, alltså växthusgasproblematiken är ju central, men det finns biofysiska frågor som är viktiga också. Och det handlar om energiutbyte mellan skog och atmosfär. Och där är det faktiskt så att skogsbruket har lite betydelse. Där har man större eller mindre inslag av lövträd, så påverkar det strålningsbalansen. Har man fler eller färre hyggen, så påverkar det strålningsbalansen. Så man kan säga det att om man vill undvika uppvärmning, då ska man ha mera lövträd och mera hyggen. Och den här barrskogifieringen som har skett utav Europa, har man ju visat vetenskapligt kan ha påverkat temperaturbalans eller uppvärmning, lett till en viss uppvärmning. Ja, och sen det jag pratar om, alltså hur effektiva vi är, dels med att sköta skog men också med att använda skog, hur smart vi är. Det har ju stor, det är ju lutningen på den linjen på hur klimateffektiv en kubikmeter kan vara. Och så som jag nämnde, tidsperspektivet. Vi måste bestämma oss för om vi tror att bekymret är de närmaste 10 åren eller om det är i flera 100 år. Sen
Någonting som vi har noterat och som kom fram också vid seminariet i Stockholm är att det någonstans är det lite underligt att skogsägarna är sällan inblandade i den här diskussionen. De som sitter på de operativa besluten, var finns de i den här klimatdiskussionen? Det är där faktiskt som det avgörs om det ska vara tall eller gran eller björk eller gödslas eller inte. Så att det noterar vi att i många länder så det saknas incitament idag för skogsägare att vara mer aktivt deltagande i klimatfrågan. Man är liksom en skogsbrukare och sen vad som händer med virket efteråt är en annan fråga. Vi kan konstatera att det är gjort mängder av undersökningar och studier som visar på att om det nu är så att man får för sig att det behövs bioråvara i framtiden, då kan man öka skogens tillväxt betydligt jämfört med idag. Men förstås med en massa olika konsekvenser för andra värden och mål som man kan tänka sig finnas i skogslandskapet. Och sammanfattningen av sammanfattningarna ska skogen in i den här portföljen av åtgärder som ska lösa klimatfrågan. Då handlar det om att öka tillväxt jämfört med idag och att använda skogsråvaran på ett effektivare sätt jämfört med idag. Och man ska liksom omsätta hela den potential som finns i någon sorts utfall. Så det här brukar eller bevara, det tror jag mer är en fråga om. Det är liksom vad man tror om framtiden. Om man tror att det finns behov av förnybara produkter efter 2100, då är det brukalternativet som gäller. Och har vi löst det på något annat sätt, så då är bevara-alternativet faktiskt bättre. Och för att koppla tillbaka till det som nu Sverker ska ägna sig åt, så konstaterar jag att det är två viktiga frågor. Vi måste bestämma oss om skogen ska göra mer klimatnytta än vad den redan gör. Och vi bestämmer oss för det då, i så fall hur mycket ska den göra mer, hur ska det då gå till? Och det är väl lite grann utav, vad är det de skulle svara på nu i panelen? Jag tänkte det. Ja. Men du, jag tänkte fråga innan du bara sätter det här. Du säger så här, vi måste bruka skogen effektivare än idag, säger du. Visst sa du det? Det sa jag säkert. Ja. Och då vill jag bara, vad är det? Vad är det? Ja, alltså vi kan ju konstatera att när vi gör de här beräkningar eller modellera möjliga tillväxtökningar, så är ju den enskilt största effekten på tillväxt, det är ju att skogsägarna lyckas med det de redan gör. Det vill säga, om man nu bestämde sig för att det skulle bli en tallskog på ett skifte, om det då verkligen blev en tallskog med bästa plantmaterial där man hade alla träd eller tillräcklig omfattning, de överlevde och sådär, va, då skulle utfallet på framtida tillväxt bli betydligt högre än vad det är idag. Så att det finns ett stort utrymme att redan med dagens sätt att bruka skog öka tillväxt. Men om vi då går vidare i frågeställningen, om vi då ska använda skogen på ett effektivare sätt än idag, vad betyder då det? Ja, då ska man ju, om det nu går vet inte jag, men alltså då ska man ju försöka att ersätta de produkter och material som idag orsakar störst utsläpp. Men vad ska bort och vad ska in? Ja, då tror jag att det som ska in är det vi måste försöka hitta utrymme för om vi inte ska öka tillväxten. Det är väl förmodligen att försöka få en del av det klenare virket att gå till sånt som är typ biodrivmedel eller annat. Andra material, det som kan bli ersätta bomull och sånt här. Sen tänker jag bara på slutet. Jag vet att du inte har lust att svara på det. Men nej, ändå. Jag vet ju också. Ja, du vet. Men om du, vi kan ju leka att du vore just i detta ögonblick en politiker med ganska tungt ansvar och möjlighet att fatta beslut. Vad skulle du dra för slutsatser av vad du hört sägas här för en stund sedan? och vi betalar dig arvode. Ja, precis. Ganska bra dessutom. Ja. Ja, jag skulle nog min slutsats, det skulle nog vara den att jag skulle försöka inleda en dialog med markägarna, fundera på möjligheter och utrymme för att differentiera skogsbruket till att vara både mera intensivt och mera hänsynstagande, alltså dela upp skogsmarken på något sätt. Och sen så skulle jag nog försöka att satsa stenhårt på, vad heter de, Vinnova och andra, för att utveckla en modernare
ännu modernare. Alltså svensk skogsindustri är ju redan modernast. Men gör den ännu mer framtidsinriktad och jobba stenhårt med nya produkter. Och så får det liksom växla av sig själv. Okay. Tack så mycket. Hörrni, får jag säga det? Bara en liten programförklaring som ni vet. Så här är det. Vi ska använda resten av seminariet till att diskutera och samtala om de frågor som vi har hört om nu. Men då är det så här, förstår ni, att landsbygdsministern och Anders Wijkman kommer inte kunna stanna längre än till klockan 13. Och det gör att det blir... Okej, då är vi glada och lyckliga. Det är bra. Jo, jag vet det. Och därför så tänker jag göra så här att först så ska jag be Bukt och Ella som kommer upp. Kom upp. Det låter som det är rakning på gång, men så illa är det inte. Du, det där bordet, kan vi få ett, för när det kommer mer folk tror jag vi vill ha ett bord till. Och då har du här. Du får nöja dig med en sån här. Det går bra. Du, det här, visst var det spännande? Thomas föredragning här tycker jag var synnerligen intressant. Ja, men Thomas Bukt då? Ja, jag håller med honom för en gångs skull. Det är inte varje vecka, men i det här fallet så skog är till för att brukas. Det är ju därför det kallas för skogsbruk. Men du håller med alltid, alltså varenda ord han sa? Nej, alltså jag har säkert något. Annie Lööf kan höra det här, tänk på. Ja. Men det jag möjligen har att göra, det är ju att ge några tillägg. Jag tycker att Sven-Erik faktiskt undvik ett ord som jag tror är väsentligt för att både öka tillväxten och få ett än mer aktivt skogsbruk. Och det är att värna äganderätten. Den är som jag ser det dessutom förenad med en förfoganderätt. Och jag tycker vi ser ganska många inskränkningar i förfoganderätten kring det vi äger idag. Faktiskt, det är kommunen som trycker på med vatten. Men det där är väl en typisk skogsägarsynpunkt att ni är rädda att vi ska ta lingonen ifrån er? Ja... Alltså jag ser det ju faktiskt som en samhällsekonomisk fråga också som statsmakterna borde intressera sig mer för. För det är många som trycker på nu kring att vilja inskränka äganderätten än mer och därmed förfoganderätten. Vill du säga något om äganderätten så här på en gång? Nej, men den är ju stark i Sverige och så ska den förbli givetvis. Mm. Då är du nöjd. Men Eskil, om vi plockar lite bär i skogen, det är väl inte okej? Okay. Nej. Det orkar du ju plocka istället för att det vilda ska äta upp dem. Ju. Men en sak som jag undrar, om ni, det är ju lite spännande att höra att ni är helt överens. Och då är ni alltså överens om att vi måste öka tillväxten i skogen. Och då undrar jag, hur ska det gå till det där? Ja, om jag får ge några exempel så måste vi ju fortsätta på skogsområdet precis som vi har gjort vad gäller grödor inom jordbruksområdet med växtförädling till exempel. Mm. Vi måste ju se till att föra tillbaka näring som vi plockar ut. Gödsla. Ja, det må man ju kalla det för. Jag kallar det för askåterföring i första hand. Mm. Det brister på det. Vi måste ju hålla vattenbalansen på ett bra sätt. Vatten är ju förutsättning för all växtlighet. Fordrar säkert ytterligare saker. Thomas nämnde ju det här med Vinnova och liknande, alltså forskning på nya skötselmetoder, annorlunda skötselmetoder, ståndortsanpassade skötselmetoder och så vidare. Men det hur måste vi också sprida kunskap om. En viktig sak bara för att komma till punkt för min del, det är ju att engagera unga människor i det som har med skogsbruk och användande av skog, för jag tycker det är förfärande att se att det är ju egentligen bara gubbar som intressera sig för det skogliga numera, om jag generaliserar och överdriver lite grann. Och där har vi en mission tycker jag. Mm. Hur ser du på, alltså hur vill du öka tillväxten? Alltså det är ju en lite spännande fråga där med tanke på att allmänheten vill ha skogen till rekreation, vi är rädda om mångfalden och allt det där. Hur ökar du tillväxten? Nej, men Eskil var ju inne på flera olika exempel och de behöver jag inte nämna om igen, men även skogstaxeringen som gjordes nyligen visar ju att man kan öka tillväxten rejält, och det är på olika metoder. Jag är inte någon skogsexpert som kan säga att just det eller det är den effektivaste sättet. Men, och det är ju inget hinder för att du kan nyttja skogen socialt, gå och plocka bär. Jag menar, att man går till skogen, det är ju för att det finns en skog. Om det blir mer skog så finns det ju mer att gå till. Ja, det beror ju på. Det kan vara mer skog på samma yta.
Ja, det kan det vara, men ofta en brukad skog är ju tillgänglig också för människor. Jag har ju sett icke brukad skog, och den kan inte jag gå igenom, inte jag i alla fall. Mm. Av en ren tillfällighet så stötte jag ihop med, med vd för Bratens, alltså gamla Malmö Ovation. Och han sa till mig att man skulle bara ta en liten del av skogen, så skulle hela svenska flygflottan kunna flyga på skogsbensin, om man säger så. Vad tänker du när du hör en sån sak, om vi nu utgår för att det är sant? Alltså, Sverige är det land i Europa som har mest skog i förhållande till sin yta. Vi har 70% av Sveriges landyta täckt av skog. Och det är klart att nyttjar vi den här på ett smart sätt så kan vi komma ifrån det fossila bränslet. Jag är övertygad om det. Men vi använder den inte på ett tillräckligt smart sätt idag. Vi har väldigt mycket grot bland annat som lämnas i marker som skulle kunna bli någonting mer av. Mm. Så att, jag tror inte att han har helt fel. Men alltså, jag försökte ju komma in på det här lite med problem i det här sammanhanget trots allt. Alltså, är det så självklart att man är beredd att använda skogen till nya områden? Eller är det så att en gammal, nu får man väl passa för vad man säger, men alltså att gamla metoder, så att säga, gamla användningsområden sitter och bromsar? Ja, jag upplever inte så. Jag upplever att faktiskt inom svensk skogsindustri så finns det. De är ju anslår väldigt stora medel till forskning och till de nya produkterna att titta på det här. Så att där finns, jag tror 1,7 miljarder årligen som skogsindustrin går i forskningsmedel. Mm. Och staten försöker svara upp. Skulle du applådera om någon gammal massafabrik stuva om och gjorde bensin istället för att du använder mina uttryck? Ja, varför inte? Mm. Varför inte? Är det till och med önskvärt? Ja. Mm. Ska vi dra åt det hållet till och med? Ja, jag tror ju att vi måste ju ta fram de nya produkterna. Jag menar, göra tidningspapper, det är ingenting som kommer att behövas kanske i framtiden i den mängden. Men vi måste ta fram de nya produkterna, smarta produkterna kring det. Mm. Jag vill bara igen förstärka det Sven-Erik säger, och ett exempel på det. Det är ju skogsforsk, där staten, och alltså samhället och näringen, bidrar med ungefär hälften av pengarna. Och har gjort så under ganska många decennier nu. Det är väl en mansålder ungefär, det har varit den fördelningen. Vilket bevisar att det både från näringen och från samhällets sida finns ett stort och starkt intresse av att utveckla användningen av skogen. Och jag tycker därtill vi ska prata om sysselsättning. Alltså att ytterligare förädla innebär ju ökat antal jobb. Och det är vi ju både intresserade av, Sven-Erik och jag. Att det blir. Och de kommer ju företrädesvis, precis som Sven-Erik på den svenska landsbygden, och där behövs ju kanske jobben allra mest. Hörrni gubbar, jag ska säga att det är lite knepigt när ni är så överens. Alltså knepigt för mig, men det är trevligt samtidigt. Ja, men är det inte vi brukar kriga så mycket i vanliga fall, så någon gång kan det vara skönt att sluta fred. Men Sverker, varför ska du hela tiden provocera till inbördeskrig? Så här litet land behöver faktiskt en samling ibland. Ja, du har helt. Men får jag fråga då vill jag också ha en enighet kring frågan som Thomas ställde på slutet, som ju är väldigt viktig. Hur ska man så att säga motivera den enskilde skogsägaren som du pratade om där, att faktiskt satsa stenhårt på klimatnyttan? Alltså ni förstår, att använda skogen till det. Har ni några synpunkter på det? Vad är incitamenten för att använda ett fint ord? Alltså det tror jag är faktiskt, om vi pratar det enskilt ägda skogsbruket, att få med alla i familjen att intressera sig för det här. För det, ni vet hur det är, många av er, jag känner ju många här i salen, är skogsägare. Alltså det är inte jätteroligt att säga att nu ska jag ägna mig åt skogen den här helgen eller så, om inte resten av familjen tycker att det är höjden av lycka, utan skulle vilja göra någonting annat. Men kan man engagera hela familjen, alltså då blir det ju ett nöje för alla. Men hur ska man göra det då? Ja, alltså genom att lära de som är knotta hur kotten ser ut och vad man kan använda den till, och att det går att sätta ben på den genom att tälja till ett par träbitar och göra det till leksaker. Alltså, you name it. Det finns ju alla möjligheter. Jag trodde du skulle säga lite bidrag skulle inte skada för att den enskilda skogsägaren ska kunna jobba mycket. Alltså, i motsats till jordbrukspolitiken så har ju skogen lyckligtvis under rätt lång tid nu varit befriad från bidrag och skatter.
Och det tycker jag vi ska behålla också i framtiden. Men Sven-Erik, den liberala linjen. Det här är en viktig fråga. Alltså, hur ser du på det? Hur motiverar man den enskilde skogsägaren att engagera sig stenhårt, eller väldigt mycket i alla fall, i klimatfrågan? Att använda skogen till det? Men jag tror att det är just det som, om man lyssnar på Thomas, det var ju oerhört intressant att höra han. Alltså, mer av det tala, för att det handlar om information, få kunskap kring de här frågorna. Och jag tror det är helt rätt att skogsägarna ska mer vara in och diskutera hur kan vi använda skogen för att också göra klimatnytta. Och skogen är en välfärdsbyggare, har varit en välfärdsbyggare och har sett till att vi har ett ganska hyfsat klimat faktiskt i Sverige under en lång tid. Och det här ska vi vara rädda om och använda den här skogen på ett smart sätt. Och jag ibland också funderar på när vi skyddar skogen. Gör vi rätt volymskydd? Vi hittar en intressant art här. Vi skyddar mycket mer i rummet, kanske hela huset, kanske hela Visby. Istället för att hitta de smarta metoderna för att verkligen skydda det här som ska skyddas. Att kanske börja prata om klimatskydd, föra in andra saker, aspekter. Hur ska vi göra för att fixa det här? Det här måste vi bevara för framtiden. Men är det här det smartaste sättet? Och jag är inte säker på att vi är smarta där. Du kommer förmodligen få lite mothugg här. Jag tror det också, men jag är beredd att ta det. Ja, jo. Men du, jag tänkte, när det gäller den privata skogsägarens engagemang att koppla skog och klimat. Du menar att det ligger på opinionsbildning, på diskussion, på att man ska ha kul i skogen, så att säga. Det finns liksom inga politiska, så här ska vi göra. Vi ska ha regler, vi ska säga så här ska det vara. Sköter ni inte där så får ni banner utav oss. Jag tycker ändå att om man tittar på Sverige så har det varit mycket frihet under ansvar som skogsbruket har haft. Vi var en av de första, jag tror vi var först i världen som införde en skogsvårdslag. Vi kapar vi ett träd så måste vi plantera minst två nya, ofta planterar vi tre och fyra nya också. Alltså det här ansvaret finns där och det är klart att det måste finnas ett regelverk och en lagstiftning. Men jag tror inte att vi ska styra upp det för mycket. Okej, vi ska göra så här hörni, vi ska be att övriga diskuterare, debattörer kommer. Anders Wikman, varsågod. Och sen ska vi ha Johanna och Mårten, kan ni vara snälla och komma också. Du Johanna, eftersom vi har satt en mygga på bux så ska jag be att du står mellan gubbarna här. Går det bra det? Då får ni två dela den och ni två får en där borta. Och jag tänkte ge dig några minuter här och fundera lite grann. När ni i ditt arbete har diskuterat om balansen, hur man utnyttjar skogen och klimatet och allt det, får vi höra lite om resonemangen? Ja, det har varit en fantastiskt intressant resa för alla oss som har deltagit i det här dryga året där vi har jobbat fram en klimatstrategi. Och jag tror att vi alla har lärt mycket. Och all kunskap är väl inte framme ännu, det pekade ju Lundmark på. Men jag tror att vi har landat i ungefär de slutsatser som stod här på tavlan. Vi ska bruka skogen. Vi ska förlänga kolsänkan ut i samhället. Och det är klart att ju smartare man gör det, desto bättre är det. Eldar man upp virket direkt, ja, då blir ju substitutionseffekten mindre. Sänkan blir kortare. Om man bygger i trä, om man använder grön kemi, om man ersätter bomull och syntetiska material inom textilsidan, så har man ju en helt annan substitutionseffekt. Så att det där tycker jag vi har uttryckt ganska bra, och vi har också ställt oss helt bakom de här tankarna på att gå från vad vi är idag till en mer biobaserad industriell ekonomi. Vi hade en arbetsgrupp med representanter från ett antal stora företag, både skogsindustri och kemiföretag, och jag tyckte det var en fascinerande diskussion. Och vi kom ju då fram till att mycket av det som ska göras hänger ju inte bara på beslut här, utan det hänger ju också på beslut i Bryssel. Och där har vi ett stort problem. Claes Engström, som var koordinator i vårt arbete och som besitter en otrolig kunskap. Nu har han gått till orienteringsvärlden, men jag uppmanar ministern att lyssna på honom också, för han är väldigt, väldigt klok. Han sa, mycket av det vi skulle kunna göra i form av substitution, det har vi kunnat göra i 10 år. Men det har inte skett därför att energiskattereglerna på EU-nivå
och statsstödsreglerna och konkurrensreglerna är inte anpassade efter dagens situation. De är ju utformade innan vi överhuvudtaget började tänka på en klimatpolitik. Och de kolliderar alltså. Men det är värre än det. Jag är medlem av Vetenskapsakademin och sitter i något som heter European Academies of Sciences Advisory Council, ISAC. Det är Vetenskapsakademierna i Europa som samarbetar och ger råd till EU-kommissionen. Vi hade ett möte i Oslo för några veckor sedan. Det var väl 120 personer där. Och då tog en finsk representant och jag, vi tog upp de här frågorna och sa att det är vissa regelverk på EU-nivå som måste ändras. Och det blev ett väldigt liv, kan jag säga. Och jag upptäckte att synen på skog skiljer sig norr om Köpenhamn och söder om Köpenhamn. Och möjligen beror det på att i många europeiska, sydeuropeiska länder så har man väldigt lite skog. Och det gäller att skydda och vårda och så vidare. Men den syn vi har, den har man inte. Och jag tror att det här är en fråga som vi måste göra. Vi myntade begreppet, vi måste göra en snusfråga av det här. För det här, den här frågan är så viktig för Sverige och för Finland. Och skulle jag tro också för Norge. Vi måste få respekt för att bruka skogen på ett hållbart sätt. Och göra den klimatnytta som vi kan göra. Men det hänger alltså på att vi får ökad förståelse för hur vi ser på det här i Bryssel. Och jag vet ju att regeringen Reinfeldt och regeringen nu har jobbat med frågan. Framförallt Finansdepartementet. Jag tror man måste skala upp det där. Jag tror man måste sända ner statsministern gång på gång på gång och pränta in att det här är viktigt. Alltså. Du går att precisera på något vis, jag vet inte om man kan säga så här, men går att precisera på något vis hur viktig skogen är för att nå de klimatmål vi har? Förstår jag? Alltså går det att sätta det på någon skala av något slag? Vi har inte räknat på substitutionseffekten i detalj miljoner ton koldioxid. Men det är alldeles uppenbart att om vi till exempel får till nya bioraffinaderier. Och det är ju inte frågan om då att ersätta typ tidningspapper med någonting annat. Utan det är faktiskt frågan om att få till stånd anläggningar som producerar en rad produkter på en gång och utnyttja olika beståndsdelar i träet. Om vi ersätter, säg hälften av fordonsdrivmedlen. Jag tror det är 9 miljoner kubikmeter idag ungefär. Om vi ersätter hälften, ja då plockar vi ju bort hälften av de fossila utsläppen. Mm. Det är visserligen koldioxid fortfarande, men det är då i det naturliga kretsloppet. Så det har en annan valör. Om vi därtill tänker oss att vi gör mer och mer, ersätter mer och mer av bomull och kanske framför allt nylonmaterial, så får vi också en effekt. Va? Mm. Bygger vi mer hus i trä? Jag kommer precis från ett stort seminarium på Visby Hotell. Där träbyggnadsbranschen har tagit fram en väldigt spännande rapport som visar klimatnyttan av att bygga höghus i trä. Och det är inte bara 3-4 våningar, det är faktiskt 8 våningar idag. Man kan bygga 10-12. Norrmännen bygger 16 våningshus. Så att det finns ju otroliga möjligheter. Och börjar man räkna på det där så, ja, 6, 7, 8 miljoner ton skulle jag tro. Okay. Och det är då 54. Jag tittar på Eva Järnbäcker som är experten. Eller Lars. Vad säger ni? Säg ja. Någonstans där. Ja, precis. Okej, tack så mycket. Jag ska säga vad vi nu har fått också. Det är Johanna Sandahl som ordförande i Naturskyddsföreningen och Mårten Larsson, Skogsindustrierna. Och då tänker jag, vad jag lägga till en sak? Ja, självklart. Det är klart att det finns andra mål för skogens utnyttjande. Mångfald, rekreation, friluftsliv och allt det. Mm. Och det är klart att vi har försökt att balansera dem där mot varandra. Mm. Och det är marigt, men jag tror att klimatet är en så viktig fråga idag så vi måste göra maximalt för att förlänga kolsänkan. Okej, det du har hört här idag, Naturskyddsföreningens ordförande då alltså, vad är det för tankar som snurrar runt i huvudet på dig? Nej, är den på? Ja, nu är den på. Ja, det är en jättespännande diskussion och det här, alltså från vårt perspektiv så kommer ju skogen att vara, måste vara navet i den bioekonomi som är framtiden. Det är klart att vi ska lämna fossilsamhället och det är klart att skogen ska vara en viktig del i detta. Allt annat är ju omöjligt egentligen. Däremot så tycker jag, jag tror att Thomas sa att vi behöver ett holistiskt perspektiv och jag tror det ska vi verkligen ha. Vi ska också bredda det till verkligen till hela samhället och titta på resursutnyttjandet i stort. Alltså den sämsta användningen av vad som helst av skogen, det är ju den onödiga användningen.
Det jag menar är att vi måste också våga titta på det totala transportarbetet till exempel. Alltså att bara för att vi kör på biobränslen så är det inte noll, utan det är fortfarande en påverkan. Alltså vi måste våga minska resursanvändningen inom olika sektorer för att frigöra material till det vi verkligen behöver skogen till. Och då kom vi in till på det här med substitution som är ju superviktigt. Men jag antar att den kurva vi ser som Thomas visar, den förutsätter ju att det verkligen är substitution också. Eller var är det någonstans? Alltså det, och där är ju, det är en jätteuppgift. Alltså att verkligen ersätta stål och cement med trä. Men vad skulle det vara om det inte var substitution? Utöver. Alltså att det är något extra. Vi fortsätter bygga i cement och stål och också bygger i trä. Eller att vi fortsätter producera jättemycket blöjor och det därutöver, alltså tar ut mer och mer och mer av skogen. Men du, alltså, du säger ingenting om oro för era andra intressen? Jo, det är det jag skulle komma till nu. För jag tror att det är jätteviktigt att, för det, jag håller alltså det som står i beredningens slutsatser om skogen och bioekonomin tycker jag är jättebra. Det ska vara en tuff bioekonomistrategi och så vidare. Och där står det också väldigt tydligt att vi ska inte äventyra de andra miljömålen. Och det är ju jätteviktigt, och inte minst tror jag för den här EU-diskussionen. Jag möter ju miljörörelse i Europa som är oerhört kritisk mot allt vad, nästan allt vad bioekonomi heter. I synnerhet biobränslen. För att man ser ett ohållbart utnyttjande av bioråvaran. Mm. Som du sa, Anders. Alltså det finns ju knappt... En kollision med mat. En invasion fullständigt av palmolja som är ohållbar och som... orsakar både problem mänskliga rättigheter i fattiga länder och avskogning i stora, stora mängder. Så att jag tror att det är inte bara för att klara våra svenska miljömål utan också för att klara det svenska exemplet med en hållbar bioekonomi så behövs detta att vi tar den här hänsyn. Alltså, ursäkta mig, det blir lite, men alltså, nu ska Bucko, jag känner att jag vill höra lite mer av vad du säger. Jag stå här och tänk till exempel så här att vi ska använda skogen för att bygga mer trähus och få bort betongen. Och då tänker jag, herregud, det är egentligen politiken som ska se till att de slutar bygga i betong. Hur gör man det? Jag menar, det är jädrigt lätt att rulla runt så du får med cementväggarna som man inte kan sätta upp tavlor på. Och jag undrar, hur ska man åstadkomma skiftet? Jag tror att det handlar mycket om forskning. Det här som åtta våningar som Anders pratade om. Om vi backar tillbaks, inte så många år så kunde man inte det. Det var forskning på Luleå tekniska universitet som ledde fram till att man kunde bygga högre. Man kan bygga faktiskt 16 våningar. Det är en del i det hela. Men visst är det ett problem att man är ganska... Industriell byggnation. Alltså, om man tittar på trähus att producera industriellt på ett mycket, mycket smart sätt. Och det här är också en del i det här att få mer byggnation i trä betong. Så vi håller med Johanna, det är ingen idé att bygga mer att det ska, man måste ju få bort det som inte är klimatsmart. Det är, och då är min fråga. Men sen är jag inte så där, så har långt inte jag tänkt så att jag ska bli något förbud, utan nej, det här måste man hitta någon annan metod för det här. Men alltså, får jag bara säga, hela tiden så handlar det om det att idéerna finns, viljan finns, men hur ska man åstadkomma att man når målet? Det är ju det incitamentsresonemanget så att säga. Det får hjälpa. Ja, alltså, vi har sagt vi ska ha en livscykelanalys i botten när vi bygger inte bara hus utan även alla anläggningsarbeten. Och den livscykelanalysen ska ju se till att det blir så klimatsmart som möjligt. Och den leder ju i alla fall med nuvarande kunskap. Det skulle inte cementindustrin hålla med mig om. För de invände när vi hade mötet på Visby hotell. Men alltså, alla de livscykelanalyser jag har sett visar ju att bygga i trä är mer klimatsmart. Och om man då får de där livscykelanalysmetoderna på plats, så bör ju all offentlig upphandling, Trafikverkets upphandlingar, kommunernas upphandlingar, de bör utgå ifrån det. Och då kommer det att bli väsentligt mycket mer trähus. Det går ju inte att ersätta cement och betong i allas lägen, men det går att komma ganska långt. Okej. Får jag säga, du ska få... Ja, varsågod, självklart. Ljudet kvar. Ja, då. Jo, det är precis som Anders är inne på, att göra analyser av hela produktionskedjan och inte bara själva huset. Det är ju en del att koppla till offentlig upphandling. Men sen finns det ju då, börjar komma nu ett antal entreprenörer som producerar
industriellt träbyggande. Och de vill inte ha bidrag. De vill inte ha stöd. De vill ha en jämn spelplan. Och sen så på sikt så behöver de behöver stöd av högskolor, universitet. Vi behöver en kompetensutveckling. Vi behöver också in med design, arkitekter och annat. Sen en samhällsomvandling, en förändring i efterfrågan. Och sen att Sverige då kan bli duktiga på detta, så kan vi inte bara bygga i trä i Sverige. Vi kan också exportera konceptet. Mm, just det. Du, jag tänkte Sven-Erik, ändå du går. Jag känner att jag vill att du ska få chans att hålla din tid. Kan du ge oss något löfte eller kan du berätta någonting du kommer att ta med dig härifrån? Nej, jag tar med mig mycket av det som jag sagt här idag. Men det som jag ändå vill komplettera med här, att det pågår ju nu ett arbete, ett mycket intensivt arbete inom det nationella skogsprogrammet med hela Skogssverige. Där finns branschorganisationer, där finns intresseorganisationer, där finns akademin. Och det här är ett jättebra redskap för att vi ska för regeringen att på sikt kunna lägga fram en proposition till riksdagen som jag hoppas att vi ska kunna ha, där vi också skulle kunna ta det med, där vi får svar från expertisen och intresseorganisationer på många av de frågor som kommer upp här idag. Och att vi tar det sen med bred majoritet i riksdagen. För det här är så viktigt för klimatet men också för välfärdssverige. Mm. Okay. Ska vi säga tack så mycket då, hör du? Tack så då. Får jag säga en sak? Ja, du får säga. Jag vill bara, jag har ju sett att regeringen planerar att tillsätta 5 samverkansgrupper. Och en ska ju vara på det här området. Det är bara ett förslag. Se då till att allt det vi skriver i Miljömålsberedningen, som ju har väldigt god uppbackning av riksdagspartier, att det kommer in som en del av det där, så man inte har parallella processer, utan att närings- och miljö- och klimatintressenterna i regeringen och landsbygdsministern, att ni integrerar det här så att det blir en del av en helhet. Absolut. Nu försvann ljudet. Ja, men du hörs ändå. Hörs det? Ja. Ja. Absolut, och jag måste ju ändå gratulera Anders att han fick ihop gänget. Alltså det är nästan så att han är kvalificerad sig för att bli ny generalsekreterare i FN, va? Ja, det är bra. Det är bra. Det är dagens nyhet, va, så ni vet. Tack så mycket, Rudolf. Tack så mycket. Jo, men jag undrar ändå, Johanna, du ger mig ett intryck, oj då, förlåt, att du tycker att det som har sagt är helt okej, okay, du är med på båten. Så, men hur får du ihop det här med ökad tillväxt, allt det som jag har hört där, med det jag tycker borde vara dina främsta intressen om mångfald och sociala värden och allt det där? Nej, men det jag försöker säga det är att jag kanske behöver ökad tillväxt, men vi behöver också se över vad används skogen till idag. Det jag var inne på, alltså vad behöver vi skogen till? Mm. Vi använder skogen till en massa saker och det är inte säkert att det är bra bara för att det är en skogsprodukt. Men håller du med om att skogen som den sköts idag är en bidragande orsak, alltså en bra grej för klimatet? Skogen som den, alltså dagens skogsbruk, det, alltså den stora dominerande typen av skogsbruk, kalhyggesbruket, det är ju... Det visar ju utredning på utredning att det är inte bra för den biologiska mångfalden. Alltså är alltså inte skogsbruket idag bra för klimatet? Jag tror att det behövs... Alltså det som är... Vi har ju en typ av skogsbruk i Sverige. Det behövs en mångfald av skogsbruksmetoder. Ja. Och jag tror att det behövs forskning och väldigt mycket mer arbete för att utröna vilken typ av skogsbruk ger mycket klimatnytta och stort värde för den biologiska mångfalden. Vi pratar om brukad skog. Jag pratar inte om att avsätta, visst, vi behöver avsätta mer skog också, men att vi behöver också utveckla ett skogsbruk som ger den maximala nytta. Alltså varför jag håller på att tjata det är att det var någon som sa att det finns något som heter Föreningsskydda skogen, som jag inte vet så mycket om uppriktigt sagt, men de har sagt att dagens moderna skogsbruk är inte till klimatnytta, och då undrar jag bara, delar du den uppfattningen? Alltså vilket skogsbruk som är mest klimatnytta, det verkar ju vara väldigt mycket vetenskaplig osäkerhet om, så att jag vill inte uttala mig om det. Jag tror att det är väldigt... Det är väl någonting vi behöver se över. Alltså den här forskningen som du pekade på, den säger ju en sak. Det finns andra forskare som säger en annan sak. Så att jag tycker man kan konstatera att forskningen är inte ense om vilken typ av skogsbruk som man ger mest. Men kan du säga, vad vill du ha för skogsbruk för att vi ska ha verkligen premiera klimatnyttan men också få fram dina värden att det finns kvar i det skogsbruket? Jag vill ha ett skogsbruk som klarar av att hantera flera miljömål samtidigt. Som ger tillväxt i skogen men som också är bra för biologisk mångfald och andra värden. Mm, okej, okay. Då ska jag gå vidare och direkt. Det tror jag vi behöver titta på gemensamt, alla som sitter här. Hur ser det skogsbruket ut? Ja. Och då... det var ju också lite intressant. Det var första gången jag hörde att lövträd faktiskt har en betydelse när det gäller albedoeffekten. Det har jag inte tänkt på. Alltså. Men det är ju en intressant pusselbit i det här. Men även kalhyggen?
Ja, och det, och det gillar man inte höra riktigt. Ja, nej. Ja. Nej, egentligen. Nej, inte jag. Nej, nej. Jag håller med om det. Och jag har försökt att läsa på det, för jag gjorde ett lite slarvigt uttalande på Twitter för något halvår sedan. Och jag sa att kalhyggen var en katastrof. Men det är ur klimatsynpunkt. Och det var naturligtvis något onyanserat. Ja. Men så att jag har liksom flyttat mig tillbaka där. Men jag säger som Johanna, jag tror det är väldigt viktigt att vi har olika hyggesformer inom skogsbruket, så att vi ökar chansen för den biologiska mångfalden. Mm. Sen ska vi ju inte glömma bort att när det blir varmare och fuktigare så har vi ju en högre tillväxt. Ja, men räcker den tillväxt? Räcker den tillväxt som vi får genom faktiskt det förändrade klimatet? Ja, det beror på hur snabbt den här skogsutbyggnaden går och hur mycket vi exporterar. Det är svårt att säga. Mm. Mårten, jag tänkte fråga dig också så här. Skulle man inte lägga ner något pappersbruk och göra plank istället? Eftersom det är mer nytta. Vilken bra fråga. Ja, jag vet inte om det var så bra, men det beror på vad du svarar. Alltså, om man ser på den svenska skogsindustrin, vi är ju då en branschorganisation för massa pappersbruken och för sågverken, samma förening. Så av de här 90 miljonerna kubikmeter som landsbygdsministern nämnde, så går ungefär hälften in i sågverken och hälften går in i pappers- och massabruken. Mm. Och sen blir det ett flisflöde. Allting är ju inte plankor som är i en timmerstock, utan det går ett flisflöde till pappersbruken. Det är en så kallad industriell symbios. Mm. Nästan allt exporteras. 80-90% av papper och massa och 70% av trävarorna. Och det finns ju en marknad för detta. Sen är det olika produkter som har så att säga, mer en uppgång nu, som hygienprodukter, vissa förpackningar och annat. Och andra som tryckpapper som går ner. Mm. Och det här är en förändring som alltid har varit, att olika produkter går upp, olika andra produkter går ner. Och industrin anpassar sig efter det. I nuläget har vi investeringsbeslut redan beslutade eller investeringar på gång på 24 miljarder i svensk skogsindustri. Finsk industri ligger på 18 miljarder. Det om något talar om att det finns en framtidstro och en marknad för skogsprodukter, även om de inte ser likadana ut som de såg ut på 90-talet. Så det handlar inte om antingen eller, det handlar om både och. Men och får jag bara ta det? Självklart. Den här symbiosen då. Sverige svarar för 1,4 promille av världens utsläpp av klimatgaser. Ja. Det är inte mycket. Nej, det är inte mycket. Samtidigt så, men alltså när du säger det, då vill jag att jag ska dra någon slutsats. Jo, du kan hjälpa mig. Jo, jag ska hjälpa dig. Ja. Samtidigt så säger vi, det finns också en bred parlamentarisk uppslutning var det att vi ska bli Sverige, världens första välståndsland som är fossilfritt. Ja. Om vi tittar på den här symbiosen igen nu då, så över 100 terawattimmar energi, värme och el från skogen kommer antingen till skogsindustrin eller till samhällsnytta idag, tack vare kraftvärme och annat. Vi kan skapa ytterligare nytta, och det har också varit inne på det, genom att, så att säga, ersätta drivmedel, genom att bygga i trä, genom att hitta nya produkter. Och på det sättet så få klimatnyttan i stor utsträckning att stanna i landet när det gäller biprodukter och annat. Men att också fortsätta exportera och göra klimatnytta utomlands. Det är bioekonomi. Det är en växande bioekonomi. Men du, får fråga från skogsindustrins sida. Hur går snacket? Är ni oroliga för konkurrensen om skogen? För ja, men det är många som vill ha skogen. Man vill flyga med skogen. Man vill vandra i skogen. Man vill göra allt med skogen. Hur känns det för det? Oceana möjligheter. Mm. Vad skulle oron? Ja, att ni inte får den råvara ni vill ha förstås, till det pris ni vill. Jaha, men alltså det är industrin som sådan och den utveckling som går att göra av industrin går att göra bioraffinaderier, mekaniska eller kemiska, som kan skapa de här biprodukterna som man kan göra mer av. Mm. Det som fortfarande och under en överskådlig kommer att vara det som man tjänar de stora pengarna på, det är de produkter som finns och som utvecklas, alltså trävarorna, pappret, massa. Men är du säker på det? Skulle inte kunna vara så. Alltså, jag inser ju naturligtvis att dessa jättefabriker, som för övrigt börjar vara ganska fina kan jag tycka, och investeringar för 40-50 år framåt. Tänker ni inte så här runt direktionsbordet någon gång? Herregud, de har gjort bensin istället. Vad pengar det ska bli med. Alltså det är, jag ska säga så här, varje värmlänning vet att det är svårt att göra hembränt av trä. Ja. Okej. Varsågod. En del försöker ändå. Men om man har en industristeg som gör att man på sitt bryter ner cellulosa eller lignin eller annat, så kan man i ett nästa steg göra biodrivmedel. Får jag säga men inte i första steget. Nej. Det är oerhört dåliga resurser. Vad Anders vill säga. Alltså,
i den höll på att säga perfekta världen, i den värld vi borde ha, så skulle ju utsläpp av fossilt kol beskattas mycket, mycket hårdare. Och i ett sånt läge så är ju smarta drivmedel från skogen, de är ju en bra affär. Tveklöst en bra affär. Och jag upprepar det, de här bioraffinaderierna som man har på ritbordet eller som man står i beredskap att bygga, de ska ju inte ta fram en sak. De ska ju ta fram 5-6 olika saker. Det är det som är det spännande. Så vi måste liksom komma bort ifrån det här. Ska vi inte göra drivmedel istället för papper? Det är inte frågeställningen. Frågeställningen är att vi ska få en mer varierat produktutbud. Men så länge vi har så lågt koldioxidpris så blir inte det här verklighet. Och vi måste få EU att sluta upp och säga att vi ska beskatta fossilt kol och biologiskt kol på samma sätt. Det är ju en idioti. Det går på tvärs mot alla klimatambitioner. Eskil, jag tänkte höra med dig. Nu har du lyssnat rätt länge här. Och nu har du hört att lövskog är bra och det är både bra och dåligt med kalhyggen. Och ska man göra massa eller business? Vad säger du? Jag säger att den devis som skapades i och med skogsvårdslagstiftningen i början på 90-talet, frihet under ansvar, fungerar i det sammanhanget alldeles utomordentligt väl. Apropå att vi har en 330 000 privata skogsägare i landet som har lite olika idéer och filosofier som ger oss en mångfald i våra svenska skogar till gagn för oss som tycker om att vandra och plocka bär och jaga och fiska och så vidare i dem, samtidigt som andra sköter de mer högeffektivt vad gäller produktion och liknande. Och vi får alltså både biologiska värden och de nyttigheter som svensk industri behöver, som skapar de jobb som ger oss den välfärd som vi vill ha och behöver i vårt land. Den devisen är jag väldigt, väldigt rädd om och värnar verkligen om, därför att någonting annat, nämligen en påtaglig statlig reglering och föreskrifter om hur saker och ting ska skötas, ger ju en enfald och inte den mångfald som jag vill ha också. Men å andra sidan kan man säga så här, det är ju himla lätt att förstå vad frihet är, men det där med ansvar är inte så himla lätt att förstå. Jo, för de allra flesta, så dels med hjälp av statliga myndigheter som ger råd och upplysningar och kunskap och så vidare, men också runt det engagemang som finns i typ skogsägarföreningar, inköpsorganisationer som alla bolag har och liknande, så ser man ju till att kunskapsuppbyggnaden hos den privata skogsägaren också följer med, så att säga, köpet av den råvara som man vill ha, antingen man är i föreningsrörelsen eller man är i den privata storskaliga industridelen. Tack så mycket. Vet du, vi ska göra så här. Får jag låna den där? Är det någon som vill komma till tals? Ja, bra. Hej. Ja, den funkar. Tryck in på något. Och så säg vad det heter. Anders Malmer, SLU. SLU Global. Peter Holmgren, som är direktör för ett forskningsinstitut, SIFOR internationellt, var på KSLA för ett par veckor sedan och berättade om en medborgarundersökning i EU där ungefär 70% ser det absolut viktigaste värdet utav skogen för bevarande. Och det har vi speglat här. Svenska befolkningen låg över 70% på 80% högst i Europa på bevarande. Och min tanke är lite grann, många aktörer och stakeholders här är överens. Vi har en expertbaserad kunskap om det här och vi kan gå vidare. Samtidigt har vi i Europa en utveckling där man skiter i experter, man skiter i politiker, man är arg. Hur ska vi få unga att jobba med de här frågorna, att förstå länken mellan en helhet i skogsbruket och bevarande? Du är lite inne på Eskils tankar, tycker jag. Faktiskt. Ja, fast inte bara familjen. Utan nej, jag förstår. Nej, visst. Men är det någon som vill säga någonting om det där? Jag tror jag ska börja med Naturskyddsföreningen. Vad säger du om det där? Nej, jag blev förvånad. Jag känner inte till de här siffrorna. 70-80% av svenskarna vill fokus på bevarande. 80, ja. Nej, men jag kan tänka mig att det kanske, alltså, jag tror att väldigt många svenskar inte tänker på vad som en stor del av skogen. Man tänker nog ganska mycket på den skog som man själv är i. Och den vill man ha kvar. Och det tycker jag, det är ju viktigt. Alltså sociala värden för svenskar är, skogen har ett väldigt högt socialt värde. Och det är otroligt centralt. Nu tappar jag helt tråden. Ja, men du får komma tillbaka. Ja, Anders Wikman ville säga någonting. Varsågod. Alltså jag tror att
Vi har ett stort ansvar att skapa förståelse för att ett hållbart skogsbruk är en fördel. Sen ser det olika ut i Spanien och i Sverige. Det är klart det gör. Och därför måste ju regelverket på EU-nivå, när man tittar på biomassastrategi och sånt där, det kan ju inte vara för generellt, utan det måste ta hänsyn till de olika ländernas särart. Och där återigen menar jag att Sverige och Finland och kanske också Norge, vi måste jobba tillsammans. Kan vi få med oss några skogsländer nere i Östeuropa också, typ Polen eller Tyskland, det är kanske osäkert, men så vore det väldigt bra. För här pågår en väldig kamp faktiskt om hur man ska se på skogen. Sen håller jag ju med Johanna om att alltså, vår upplevelse av skogen, den ser ut på väldigt många olika sätt. Jag kan ta en detalj som inte har kommit upp här, men som har med klimatet att göra. Vi har ju sagt i beredningen att sopförbränning av fossilt material måste på sikt fasas ut. Idag ökar vi förbränningen av sopor i stort sett över hela landet. Och spill från skogsbruket blir liggande kvar. Man kan inte gå i skogen därför att det har inget värde i värmeverken. Det är också väldigt, väldigt tveksamt. Och här borde vi göra någonting. Skatt på sopförbränning, jag vet inte vad. Men alltså det är på tvärs också mot hela tanken om materialcirkulering. Så att det finns så många aspekter på det här. Men jag tror vi måste hjälpa till med ökad kunskap. Tack. Nu måste jag säga tyvärr. Nu börjar det likna lite slutrunda här. Och då är det precis den där turordningen som ordet är begärt. Varsågod. Jaha, så det var inte replik på det? Jo, men du får använda det vad du vill. Jag bara säger att det är sista chansen, om du förstår. Okej, då ska jag ta en sak som inte har varit uppe i diskussionen. Och det är kopplingen till att vi har fått ett varmare och fuktigare klimat. Mm. Det är ingen som längre, i alla fall i sådana här sammanhang, som längre ifrågasätter att vi har en klimatförändring. Och där finns också en fråga. Hur hanterar skogsbruket ett förändrat klimat? Mm. Hur anpassar vi skogsbruksmetoderna? Och då finns det ett parallellt, nu den kunskapen finns ju på SLU, men det finns också ett parallellt MISTRA-projekt som heter MISTRA Svesia om klimatanpassat skogsbruk. Där man konstaterar att blir det varmare, blir det fuktigare, så finns det också en större risk för skadegörare. Vi måste anpassa skogsbruksmetoderna så att vi klarar det. Och vi måste också anpassa oss så att vi kan så att säga, etablera en ny skog. Vi kanske behöver en del av skyddsdikning mer för att bli av med överskottsvatten och annat. Vi behöver också, och det tror jag nämndes tidigare, vi behöver också ett förädlingsprogram för nya planter så att säga, som klarar av att växa bra i det nya klimatet. Och vi behöver också tänka till kring naturvården i ett förändrat klimat. Det här är frågor som jag skulle säga att rikta mig till. Mr. Svesa har också upp en studie på privata skogsägare. Privata skogsägare säger att de är fullt medvetna om det. De har själva sett i sin levnad, förresten i Västerbotten, att det är ett förändrat klimat. Det är varmare, det är fuktigare, det är kortare vintrar. Och då är man också medveten om att man måste göra någonting. Så medvetna människor tar gärna informerade beslut. Mm. Så Skogsstyrelsen har alltså en roll i att information och rådgivning kring hur vi utvecklar ett klimatanpassat skogsbruk. Det är en punkt. Okej, tack så mycket. Varsågod Johanna. Jag får be att ni håller lite kortare nu. Varsågod. Nej, jag kan väl upprepa det som jag har sagt tidigare. Alltså, självklart, skogen har en superviktig roll i den biobaserade ekonomin framöver. Men jag har inte hört någonting här ännu om hur vi garanterar att det faktiskt blir substitution. Så det ser jag fram emot, och jag vet att det finns förslag, tror jag, i beredningen att vi ska utveckla styrmedel och eller tankar om detta, hur man har formulerat det, kanske inte, ja, men ungefär. Och att de andra miljömålen, alltså det är ju inte på skoj det här med biologisk mångfald. Det är liksom inte för att vi vill skalbaggen är gullig. Det handlar ju om just detta att klara till exempel klimatförändringarna. Att vi behöver friska ekosystem för att klara förändringar som kommer med ett förändrat klimat. Därför behövs det en stabila ekosystem. Vi måste klara av att hantera det när vi pratar om skogen. Mm, tack så mycket. Och Eskild, det sista ordet till dig då. Jag tänkte kommentera den här frågeställningen som jag tycker är mycket intressant. Några förslag från min sida är att fler borde engagera sig i typ projektet Skogen i skolan. Fler organisationer borde arrangera sommarläger för unga människor. Jag har noterat med glädje att de som arrangeras blir fulltecknade i februari månad.
jätteviktigt att unga människor lär sig mer om skogen och alla värden som finns i skogen. Allra sist vill jag också säga att jag är jätteglad över att nuvarande regering har fortsatt det som vi startade igång, nämligen arbetet runt ett nationellt skogsprogram. För jag hoppas och tror innerligt faktiskt att vi kan komma samman när vi pratar med varandra och enas om hur vi ska använda, sköta och bruka de svenska skogarna som betyder så mycket för oss i Sverige. Okej, okay. Tack så mycket panelen. Tack ni som har lyssnat och tack Future Forest för att ni ordnade där.